Kamparens gjort 28 mål och Hammarbys bara 9. Och här kommer chansen för Torsten Bö och han lobbar in 1-0 för Hammarby! Han gjorde mål mot Falkenberg i Hammarbys 1-0-seger. Han fortsätter målskyttet när han får chansen från start också. Fredrik Torsten Bö gör 1-0 för Hammarby. När Hammarby funkar som bäst, då går undan från bollvinst, det vill säga där två löpningar kommer. Khalili visar sig för fötter, Torsten Bö den som går i djupet. Colli hinner ju egentligen rädda upp det hela, men olycklig så får han ju bollen på Emil Bergström och till Torsten Bö igen som gör det där. Riktigt, riktigt iskallt. Ett mål senast mot Falkenberg, färskt i minnet. Och så sedan avslutar han och öppnar upp derbyt på det här viset. Läckert, delikat, vackert.